filmen, vet du. Ja. Bara klippa. Jag klipper inte. Ja. Yes. Ja. Inne i bränslepedalen. Ja. Ja. Jag är inne i bränslepedalen. Upp eller? Ja, det är bara så. Kan du bara trycka in start. Och nu? Ja. Ja, så vi drar vi en gång i den. Kommer den ner? Ja. Så du må byta gir eller automat? Nej, man kör automat. Man girer så fort så det är inte problem. Och då kör vi mitt uppe på strippan där. Nedover. Ja. Grusen där, och ska vi tillbaka en gång till. Så en slalom. Så ska jag köra slalom efterpå. Ja. Och så jag vill att du ska visa här också. Ja, jag filmar den när du kör nu.
høy. Den må være høy. Venstre, sånn her. Og rett ut, rett frem. Sånn her. Kjører vi bare videre veien oppover igjen. Siden. Men mor er norsk. Mor er norsk, ja, det stemmer. Det er helt normalt.